Och det är mycket, de vet ju hur det är i tuffa lägen och allting, så de delar med sig av det de är bra på. Så Henrik Larsson och klackar på fönstret här. Ja, det är som det. Ja, vad jobbigt. Ja, okej. Förlåt. Ja, i alla fall. Vi skärper till det igen då. SM-final mot Fair Play.